Jag skulle till läkaren. Varför? Men det är för att inte du kan sova. Mm. Men det är inte dig det är fel på. Nej, men det är så att jag snarkar ganska mycket när jag sover. Och Viktor, han kan inte sova om inte han håller fast mig. När vi sover, han vill hålla om så här stenhårt. Och då hamnar hans mun vid mitt öra. Och han snarkar. Och då är jag jättesur. Så jag kan ju ta en kudde och bara drömma till honom. Och han bara... Har ni sovit gott? Ja. Mm. Ska du berätta vad du ska göra? Jag ska på återbesök hos doktorn. Och när jag var gravid och ändå sov så dåligt. Åh, alltså det var så hemskt. Så han fick... Då sa jag, vi måste göra slut om du inte ringer doktorn. Det värsta var ju när Ayla började vakna när han snarkade. Alltså, och hon bara ligger och tittar på honom. Och verkligen undrar, vad håller Isa på med? Härligt väl. Åh, shit, vilket färde. Det är bara för att du är pappaledig. Ja. Nu är vi på väg till Luleå. Vi har kört förbi Överkalix. Så vi har några mil kvar och en tid att passa. Vi har lite bajssituation så att vi måste byta blöja i bilen. Ayla har bajsat så att vi måste byta allt hon har. Så här byter vi blöja på en parkering utanför Överkalix.